Hej och välkomna till Vides balkong, och här sitter jag med min tekopp. Nej, fast det är, ja, det är en tekopp, men det är kaffe. Den är alltså inte full med kaffe, utan bara halvfull från början. Och nu är det hälften kvar. Men jag gillar att ha lite skvimpmån så här, så att om jag viftar omkring med koppen, vilket jag ofta gör, så spiller jag inte. Anyways, det var inte det vi ska prata om, utan vi ska prata om The Sims Seasons i nummer 4. Sims 4 årstider, såklart. Och vi har kommit fram till min favorit bit. Och det kan vara så att det här blir den sista videon om streamen som jag gör. Här har jag tagit ett väldigt mörkt screenshot på deras växthus. Det är så kul att vi kan, alltså, egentligen så har vi ju kunnat göra växthus hela tiden. Det enda vi inte har kunnat göra är i taket. Men jag vet inte om de här fönstren är nya. Men vi har ju haft fönster som täcker hela väggarna. Så helt omöjligt har det ju inte varit faktiskt, på riktigt. Men man har liksom inte tänkt på det. Man har ju velat ha så här riktiga växthus typ. Men det behöver man ju inte ha. Man sätter ju bara sådana här planters här. Och det är lite intressant. Vart tar rötterna för det här trädet vägen egentligen? Har ni tänkt på det? Ja, de går väl ner. Antagligen. Så jag antar att växterna här inne kommer tycka att det är typ sommar hela tiden. Antar jag. Jag tror inte de nämnde det. Det de nämnde var att olika växter, för de har lagt till nya växter i spelet för att de ville ha växter som ger frukt eller liksom visar sig som bäst i olika årstider. Varpå jag direkt bara, kommer vi ha växter som ger oss frukter och sånt på vintern? Spännande. Det är bra för våra hemlösa simmar som kanske inte har råd med ett växthus. Och behöver få någon form av mat på vintern. Om de lever liksom off the grid då, vilket man inte kan göra. Men man kan ju låtsas. Och ja, det kommer bli spännande att se. Som sagt, det är därför jag undrar, kommer de här växterna, om man sätter liksom en vinterväxt här inne, kommer den må dåligt då? Liksom, eller typ aldrig blomma? Eller vad? Och bin kommer vi ha. Kan du byta bild, dator? Tack. Här är en bild som jag, det här försökte jag verkligen ta kort på, det var ganska svårt. Det här kommer ju ändra sig. I nuläget så har vi ju någon form av blomma som ser glad eller ledsen ut. Och så är det någon form av blad på sådär. Och man vill ju bara att den ska vara grön eller inte. Så alltså, de bara, nu är det fler stages än det kommer bli. Men det här kommer bli bättre. Och jag bara, alltså för mig så... Så har det inte känts så. För mig så har det känts som att växter antingen mår bra eller dåligt. Och så här kommer det kännas lite mer gradvis, tror jag. För att man vet var i skalan man är någonstans. Och jag hoppas att det blir lite svårare att få upp den. För nu känns det som att en växt mår så här skitdåligt. Så då, ja, men gå och vattna alla blommor och ta hand om trädgården. Och sen mår alla växterna bra. Så känner jag i alla fall. Jag vet inte hur det är på riktigt. Men det är så jag känner i nuläget. Så jag hoppas att man får jobba lite mer för att få upp dem till bra kvalitet här. Så att det verkligen känns som att som att man gör någonting. Jag vet inte. Jag vill ha en utmaning. Så jag hoppas verkligen att vi får utmaningar. Och annars att moddare fixar det. Här har jag tagit kort på ett träd. Om ni tittar riktigt noga så är det små, små blommor. Och det har vi inte haft innan, så det är kul att vi får det nu. Jag tycker inte det tillför så mycket utom visuellt. Men det är en bra touch, så jag gillar att vi får det. Här kan man se då, ska vi se om det finns några nya val. Det finns, ja det gör det ju såklart. Det finns ju som vanligt Harvest All, Harvest Carrots, för det här är morötter. Sen finns det sell all, sell carrots. Och då ser man i förväg hur mycket det kommer ge pengar. Och det har vi inte sett innan. För att man inte haft det valet ju. Hallå,
Utan man har alltid varit tvungen att köra harvest först och sen sälja det från sitt inventory. Så det är ju, nu kommer vi kunna göra det direkt härifrån. Så att, alltså, i Sims 2 tror jag senast jag hade gjort det. Alltså jag hade gjort en jättestor gård där alla barnen fick gå runt och hjälpa till på fälten, för jag hade verkligen gjort långa rader. Och nu så tror jag, alltså, för nu har jag inte gjort det i Sims 4, men jag tror att jag kommer kanske göra någon sån grej igen. Kanske, vi får se hur det blir. Eller jag kommer att göra det. Frågan är om ni kommer få se det. Antagligen inte. Anyways, Tend Garden finns det så fortfarande. Supercell, den kommer alltså sälja allting som är i närheten. Inte för långt bort, inte de här borta. Men lite av de där tror jag. Och så finns det Fertilize som vanligt. Det här är samma bild, fast lite närmare. Vad står det här? Supercell, då står det så här vad den kommer sälja. Harvest and sells plants in a wide area. Då står det hur många av allting som kommer säljas. Så det är väl trevligt. Den här bänken här kan man göra blomsterarrangemang. Och jag är lite spänd på vad man kan ha dem till. För att han gjorde ju så här begonior där i. Och de blev lite skumma när han satte på någon. För man kunde sätta på någon fragrance och shit. Så började det liksom komma lila rök här runt omkring. Och så kunde man ge bort dem till folk. Och jag undrar om det kommer ha betydelse liksom. Eller betydelse kommer det ha. Men liksom vad det kommer ha för effekter. Kan man döda någon med det här? Eller kan man göra att de blir helt betuttade igen? Eller vad kommer... kommer man kunna göra någonting annat? Att de blir sjuka eller någonting? Det är ju jättespännande att se vad man kan göra. För själva så här, blomsterarrangemangen är liksom så här, ja, det är en vas med blommor i. Ja, man kunde byta ut vasen också. Jättefint. Den kan du ställa i ett hörn. Så det, men jag vill ha funktioner på saker. Det vet ni ju vid det här laget. Gud vad jag tjatar om det. Oj, här hade han tagit sin begonia. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle göra. Och står det begonia flowers? Can mean caution, but they stand out in a garden. Ja, de verkar ha använt... alltså det finns ju så här blomsterspråk som är väl etablerat bland människor i fordomstider, I think. Så, och då kan man, om man ger typ gula blommor så betyder det typ hat eller något så här. Och... jag antar att olika sorters blommor betyder olika saker också. Och det står i de här beskrivningarna här. Så att vi kan veta vad vi håller på med. Det är bra. Så kan vi säkert göra väldigt spännande kombinationer som har effekter på olika sätt. Magic flowers har någon skrivit. Jag tror inte det finns en ny karriär för trädgårdsarbete. Men... man kan ju göra det till sin inkomst att arbeta i sin trädgård. Och det finns ju mods som är så här att man går till jobbet en timme i veckan. Och sen så resten av tiden så gör du din grej. Ja, om man nu inte vill att det ska stå att de är arbetslösa. Så att det ska se det. Så det kan man använda om man vill. Här finns det, här finns det nya interaktioner minsann, tänkte jag. För jag känner inte igen det här. Men det är liksom woohoo och hold hands. De har vi haft tidigare. De har bytt ut den här ikonen. Och det tror jag är för att det har varit Love Day. Så det är därför. Och Love Day var tydligen awful. Love Day really wasn't up to Lisa's expectations. She didn't get to participate in enough of the traditions she likes. Maybe next year. Hon väntar ett helt år på att få en bra Love Day. Jag oroar mig, by the way, för att varje gång man uppfyller en av de där traditionerna som kommer visas här uppe, då får man såna här poäng för att köpa såna här färdigheter eller såna här traits och grejs. Jag oroar mig för att de kommer kännas alldeles för billiga alldeles snart här, för att det kommer bara regna in såna där poäng åt oss. Kanske.
Not sure. Så att jag hoppas att de har balanserat det på ett bra sätt. Jag själv mixade lite grann med att göra just den här Always Welcome till mycket dyrare. För jag tycker att den är för billig. Jag tycker den ska kosta minst 2500 poäng. Minsan, inte bara 500 eller vad de har lagt den på. För Hobo Challenge gör det. Alltså för då... Så fort du har köpt den i Hobo Challenge så kan du ju bara åka hem till andra och använda deras grejer. Och så behöver du inte köpa. Så det, då blir det alldeles för enkelt. Så det gillar jag inte jag. Så jag brukar inte få köpa den i mina spel. Fanns det någonting här egentligen? Det finns ju Give Love Day Gift då. Då kan man ju ge någonting som man har i sitt inventory. Så det är ju kul att det finns i själva spelet nu. För jag tror jag tog bort... modden som jag hade för det. Och jag tror att det kommer vara mycket bättre i spelet. Det kommer ha bättre effekter och bättre animationer och även, alltså ja, när jag säger effekter så menar jag att, så menar jag liksom spelmässiga belöningar som händer när man ger en present till någon. Den kanske blir arg eller någonting om den inte gillar det eller något. Jag vet inte. Det är spännande att se. Åh, jag vill spela det här faktiskt. Anyways, här står de i sitt växthus och ser glada ut. Här har du bikupor och jag var inte så exalterad över det först. Men jag tror att det kommer bli ganska roligt. Du kommer kunna samla honung och sen så kan du, om du inte har på dig den här dräkten. För om du tar på dig den dräkten och den behöver du inte lägga till i Create a Sim. Utan det finns som ett val på bikupan att ta på sig den. Vilket är skönt. För man orkar inte fixa allting. Hej. Men då kan man collect swarm. Vad står det här? Och bond with bees. Jag antar att det är bra att ha en fin relation med sina bin. För då när man har kört den här collect swarm. Då kan man skicka dem iväg att hämta presenter åt den. och grejer. Det är jätteroligt. Men man kan såklart hämta honung härifrån. Sälja honungen. Remove beekeeper suit om man har den på sig, eller så kan man störa bina, vilket inte är någon bra idé tror jag. De blev attackerade av bin jättemycket i videon och de här, de brydde sig inte alls om sina stackars simmar som blev attackerade, så jag kände att det kanske inte är så farligt att bli det. Man får någon negativ buff här antagligen, men jag vet inte om man kan dö av det. Modders, please. Det är fint att jag ber om en massa mods innan jag ens har fått expansionen. Ja. Sånt kan hända. Ja, så här har han då samlat en massa honung. Och man får dem i fina burkar på en gång. Det är fint. Här har han samlat en bisvärm i sitt... i sin lilla ficka så har han en bisvärm. Och då kan han göra cheer up self with bees. Så han kan säga till dem, snälla gör mig glad. Eller gör någon annan glad. Eller pollinera närbelägna plantor. Och det är ju faktiskt jättebra. För vi kommer behöva ha de här bikuperna oavsett. Eller vi kommer inte behöva, men det kommer vara bra att ha det. Speciellt om man har ett växthus skulle jag tro. Så att de här växterna blir pollinerade. För annars blommar de kanske inte. Eller de blommar ju, men de kanske inte får frukter. Centerfetch gift provade de och då fick han en present efter ett tag. Sen finns det Woo, jag antar att det gjorde de också och då blev det ett hjärta av bin och jag antar att de blev väldigt kära i varandra. Här har vi Reward Store. Ni ser, så här, Always Welcome är fortfarande bara 500 poäng och jag tycker är alldeles för lite för den är så mycket värd. Så jag kan inte köpa den. Nej, nej. Cold Acclimation. Då är man väl immun mot kyla. Den är också för billig. Alltså. Jag måste lära mig. Jag har lärt mig hur man ändrar på de här. Men. Man kan ändra på dem. Men då om man har flera mods. Så är de inte kompatibla. Så man kan göra det med scripts också. För jag gjorde det i XML. Och då blir det inte kompatibelt med någon annan som lägger till såna här. Och. Det är ju inte bra. Så att, undrar om man kan bara göra ett skript som gör alla dyrare. Jag måste lära mig det.
Hur man än gör, jag har ingen aning. Heat acclimation också alldeles för billig. De här ska kosta minst 2000, så man får jobba lite för dem. Hallå, vad är det för vits? Waterproof. Ja, då blir man väl aldrig blöt, antar jag. Sen finns det Storm Chaser. Den borde ju kosta 5000 minst. Nej! Vänta. Storm Chaser är inte det jag tänker på. Jag tänkte på att då kan man typ säga, som han gjorde, han fångade de där blixtarna. Är det det? För i så fall är den alldeles för billig. Men om det är bara att man gillar Oscar, då är det nog ett bra pris. Då skulle den till och med kunna vara billigare. Så jag undrar vilket det här är. Här är en bild på regnet. Och jag vet inte om det var en blixt precis när jag tog den här. Eller varför det ser ut så här på själva huset. Det ser inte riktigt bra ut i alla fall. Jag tycker nog att det kunde bli. Vad vet jag. Jag insåg precis att jag borde ha vänt mig åt andra hållet. Whatever. Jag borde kanske ha spegelvänt min kamera. Så här ser det ut inne i växthuset. Och de visade också så här att om man är med kameran inne inomhus, så låter, då hör man regnet som att det kommer ut, alltså utifrån. Så man hör det som det låter. Ja, det är så här muffled. Mufflat ljud. lite dämpat och så. Så att man, och sen så åkte de ut utanför och då hörde man regnet på ett helt annat sätt. Så som det låter när det slår mot marken, inte mot taket. Så det var en nice liten, det var en fin liten detalj. Massor med bilder på regnet. Det är så fint med regn. Undrar om det är någonting annat jag verkligen har velat ta kort på. Jag vet inte riktigt. Jag började ta massor. Sometime, something's gone wrong. The season was supposed to change to summer. Och sen så blev det vinter istället. Tror jag. Eller? Ja, fast det är varmt. Spännande. Japp, massor med vinter. Kolla här hur konstigt det blev. Jag vet inte riktigt. Och sen blev han träffad av blixten. Och då blev han alldeles smutsig så där. Ja. Han såg ledsen ut. Och sen så bestämde de sig för att döda honom. Folk skrek death, death, death. jag också. Och det tog inte jättelång tid för honom. Att han står ju här ute i vanliga kläder. Och det är jättekallt ute. Man kan se det här att det är jättekallt. Innan han började frysa. Och sen så kom det is på hela honom, så där som det kommer när man får en frysstråle på sig. Undrar om den kommer kunna döda folk nu. I don't know. Och sen så ramlade han omkull och så kom döden farandes som vanligt. Så ja, de kan dö av kyla och antagligen av värme också. Så döden bara, vad gör ni? Egentligen. Sen efter det så var det bara build mode och jag har ont i halsen nu, eller ont i rösten. Så vi får se om jag gör en video om det, men annars kan ni bara gå och kolla på streamen själva, för att det är bättre in person, om man säger. Vi kan säga så här, jag gör ingen video om det. Det här är det sista videon jag gör. Och, men de nämnde lite snabbt att de har gjort väldigt mycket på temat trä och betong. Och det, alltså jag kände verkligen så här, det här är en ny stil. Det här känns inte som att det borde ha kommit i en annan expansion. Det känns som en liksom nya grejer. Så det, alltså jag tycker de antingen har de verkligen lyssnat på fansen eller så har de bara lyckats ändå. Massor med nya grejer. Alltså, och jag har verkligen inte förväntat mig mycket bygggrejer. Jag hade förväntat mig att de skulle ha verkligen fokuserat på spelläget. Men massor med nya grejer och det kommer bli roligt att spela med det här. Så kan vi bara säga. Så tills nästa gång vi ses, så får ni ha det så väldigt bra. Hej då!